Ni är välkomna hit till den här guidningen utav förhistorisk tid i Åsele. Det är alltså tid då det inte finns något skriftligt material, utan det finns bara föremål och det finns upphittade saker. Idag är det då måndagen den 7 december 2015. Och det är den andra inspelningen som vi gör. Vi har gjort en inspelning tidigare i år som berörde lappflickan Margareta som for till Stockholm. Men vi återkommer till henne. Vi ska alltså titta på förhistorisk tid. Och det finns ett material här som alla tiders Västerbotten har gett ut. Och det kallas spår från 10 000 år. Så det är tidsrymder som alltså ligger långt tillbaka i tiden. Och det blir aldrig så exakt. Men här finns det då material som finns på den här hårddisken som finns för hembygdsgården. Så allt material som jag visar upp idag och berättar om, det finns alltså på den här hårddisken som då tar upp olika sidor utav Åseles både förhistoriska och historiska tid. Och den kommer jag återkomma till lite nu och då. Och här finns det då spår av, eller från 10 000 år. Det finns en rad pdf-filer som finns då inlagrade på den här hårddisken. Och för den som är intresserad så finns det möjlighet att gå in och titta på de här. Men mycket av det här materialet kan också hittas på internet om man har den möjligheten. Vi ska gå till en tid då det kan ligga långt tillbaka, och det är då en stenyxa som är upphittad i Bomsjö. Och det finns då ett material här. Det är då en kartbild som visar Bomsjö. Och det är då Kurt Salomonsson. Han har inte hittat den, men han har förvarat den och han har lämnat in den till hembygdsgården. Och den är också noterad i Riksantikvarieämbetets nummer Åsele 841:1. Så den är alltså registrerad. Och hur gammal den här är, det är svårt att säga. Men den kan vara både 3 och 4 och 5 tusen år gammal. En liknande sak är upphittad vid utloppet av Svartbäcken. Och det är då när man har flottat, så har man då vid älvens, ja, vid utloppet utav den här Tolvsjöån hittat den här. Och det är då en Gunnar Cedergren som har hittat den. Men det är Kurt Olav Edström som har lämnat in den. Och den är också registrerad i Riksantikvariets ämbetet med Åsele 123:1. Och det är också svårt att säga tiden på den här. Men det är någon typ av klubba som man har använt den till. Sedan så finns det ju mer gammalt material som också finns inregistrerat i Riksantikvarieämbetets listor. Och det här är då en kniv.
Och det är då ett mjukt material. Och det är antagligen något skiffer eller liknande. Och det finns också då storleken intagen. Sen har vi andra saker. Det är också knivar och en del saker som är lite svårt att bestämma. Men de är då bearbetade på olika sätt. Och sen finns det någon spjutspets. Och ett annat föremål som kanske är svårt att identifiera. Sen har vi också ett armband som finns också här. Trumman som är på bilden här är ju inte för historisk tid, men den finns med här. Men den finns då också med i samlingarna här. Sen har vi då också en pärla som är funnen vid Älvsjö. Den som kanske är mest berömd här, det är då en hällmålning ifrån Sämsjön i Lomsjö. Och man tror att det är något älghuvud. Och den spekulerar man omkring att den är 1500 före Kristus. Så den skulle då vara 3500 år gammal. Och det är ett foto som jag själv har tagit här. Sen finns det annat material. Stenåldersboplatser vid Åseleälven. Så det finns C-uppsats i arkeologi gjord av Tommy Bergström. Och det finns då olika platser som är upptagna. Vi tar inte upp i detalj här. Jag vill bara visa att det finns material att läsa om det här. Likaså finns det en hel perm här, fornfynd i Åsele och dess omgivningar. Och här finns då det som överhuvudtaget har funnits här. Sen har vi lite andra saker också här. Vi har någonting som också är registrerat utav Riksantikvarieämbetet. Och det är någonting som brukar kallas för liggande hönor. Och här har vi Åke Jonsson som finns med på den här bilden. Och detta är uppifrån Spirberget som ligger väster eller nordväst om Åsele, en mil ungefär. Och en liggande höna, det är då att det är en stor sten som är jordfast. Och sen på den stenen så är det oftast tre mindre stenar. Och på de tre mindre stenarna så ligger det en sten ovanpå. Och det ser alltså ut som en höna som ligger på ägg. Och det kallas för en liggande höna. Och Riksantikvarieämbetet kallar det här på Spirberget för en offerplats för lapparna. Ibland är jag lite skeptisk mot det där. Därför att det finns inte bara i Lappland de här liggande hönorna, utan de finns även nere i mina hemtrakter nere i Västergötland. Och det har inte funnits så många lappar. Men detta är alltså en liggande höna på Spirberget. Det finns en liknande som
är uppe vid Vischöberget. Där ligger också en stor jordfast sten med små sten under och en större liggande ovanpå. Det var Stefan Åhlin från Älvsjö som var med mig upp på Vischöberget och vi tittade på den här och han har en liten skogsbit där uppe på Vischöberget. Men den låg inte på hans område utan det låg precis på gränsen till granntomten som en som heter Arnqvist äger. Och den här är aldrig redovisad tidigare. Det var då Stefan som då finns med på bilden här som undrade om jag kunde följa med på och titta på det här. Så det är då en ny sak som vi har upptäckt i Åsel bara i, ja, för en månad sedan. Och den har ju funnits alltså väldigt länge, men det är ingen som har observerat den. Så det är då den andra liggande hönan. Och det kan vara intressant om man står vid den här stenen och ser rakt över till Spirberget, så ser man två toppar. Om det kan ligga någon tanke i det här, det vet inte jag. Men det är cirka en halv mil ifrån vartannat. Sedan för en vecka, nej för en, ja, en vecka och lite drygt så hade jag ett par skolklasser här som jag visade då de här rummen som vi har gjort för samerna. Och då var en av lärarna här som heter Karina Ingelsson. Då när hon hörde att jag pratade om en liggande höna, då hade hon en annan höna som hon hade hört talas om. Och det är en glockhöna. Och det är, ja, jag har sett det på internet att glockhöna finns, eller klockhöna säger de också. Det är så att en höna, när hon har kycklingar omkring sig så säger hon klock, klock, klock för att hålla dem ihop. Men den här Karina, hon berättade då att hon är från Svedjan. På vägen upp till Fäbovallen som de hade och har fortfarande fast den inte används, så fanns det en plats med en, hon upplevde det som en sten. Men sen har jag kollat upp det här med Ove Johansson, också i Svedjan. Och han upplevde det som en ihålig stubbe som stod vid sidan om vägen. Och varje gång man då gick upp till Fäbovallen så släppte man ner en sten i den där ihåliga stubben. Och varför gjorde man det här? Ja, det är ingen som kan svara på riktigt. Men det är ofta så om man gör såna här upprepade saker. Det kan ligga någonting i att man vädjar till de onda makterna att inte djuren ska göras illa på något sätt. Och det är alltså då ett sätt att bevara då de djur man hade på Fäbovallen. Så det här är också då en gammal sak. Hur gammal den här traditionen är vet jag inte, men den finns tydligen här uppe i Lappland. Och den här stubben är fotad på annat håll, men det är själva principen. Jag har försökt att, jag har inte fått något foto på det här, men jag har själv försökt att rita till den här Fäbovallen och den här stigen eller vägen upp
och en ihålig stubbe som står vid sidan, som är då en glockhöna. Ja, det här är sådana här gamla traditioner som jag tycker är roligt att bevara och också sprida. Och om ni som känner till flera sådana här saker kan gärna höra av er och vi kan lägga till handlingarna här. Sen finns det ju då Riksantikvarieämbetet har varit här och inventerat. Och det finns sen, ja, när man skulle då dämma upp Ångermanälven så var man tvungen att göra inventeringar. Och det började redan i slutet på 50-talet och ända fram till 80- och 90-talet så har man gjort väldiga inventeringar ifrån Riksantikvarieämbetets sida för att undersöka. Och sådana här kartor finns det alltså väldigt gott om. Jag skulle kunna ta fram åtminstone 100 sådana här kartor om Åsele. Och det här är Hammarområdet och Blåviken. Och här har en bild Kurt Olof Edström och jag var ute här för något år sedan och vi gick och såg på en ås som kallas för Remmen, och det är då i Spångmyran som ligger alltså uppåt Blåviken. Och här är då inventerat och noterat väldigt noggrant, både då GPS-noteringar och även vad man har hittat för någonting där. Och det här gäller alltså hela Ångermanälvssystemet ifrån Hällby och ända upp mot Vilhelmina. Och det finns, ja, jag vet inte hur många noteringar om sådana här platser där man har gjort fynd utav olika slag. Men det är säkert 1000 olika platser som man har alltså gjort noteringar om olika fynd i Åseletrakten. Vi har också såna här också gamla saker. Hur långt tillbaka i tiden som lapparna har funnits vet vi inte. Men vi har i alla fall noteringar historiskt 2000 år tillbaka i tiden. Och här har Jan Hjalmarsson gjort en liten inventering om samiska härdar. Och det är alltså någonting som när samerna slog upp sina kåtor som var bara för tillfället. Då gjorde man en eldstad eller en härd utav stenar. Och sådana härdar kan alltså finnas väldigt gott om. Och Jan har då gjort alltså en inventering här i en uppsats som han har gjort här när han läste om forntid i norr. Och de här härdarna är ju svåra att upptäcka. Och tyvärr, dagens skogsbruk förstör ju väldigt mycket av det här när de plöjer upp hela skogsområden. Och det görs aldrig några riktiga inventeringar över sådana här saker. Så därför så är dagens skogsbruk förstörare utav sådana här objekt. Vi har ett i Åsele här ett original som gick bort 1961. Och det är den här
Gustav Adolf Falk. Och Harry Holmgren har ju i sina bilder fotat av honom i vissa sammanhang. Och han finns ju med då på Åseles bildarkiv om man söker på nätet. Och han finns inte noterad här, men jag hittade honom i Sveriges dödsbok som gäller 1901-2009. Där finns han upptagen. Och det finns några andra bilder också här. Här är en bild också tagen utav HH. Han står med en stav ut efter en stor sten. Han var alltså stenhuggare och han bodde på Norrstrand. Och man åker eller tar av vid värdshuset, gamla Vilhelminavägen, så bodde han i övervåningen på tredje huset på höger sida. Och jag har försökt att ta reda på lite fakta om honom. Han var alltså inte Åselbo från början, utan han var född i en liten by en mil väster om Bjurholm i Sunnanå. Men han bosatte sig i Åsele. Och enligt dödsboken så står det att han var ogift man. Jag har intervjuat några personer här i Åsele om den Gustav Falk. Jag har intervjuat Ove Rinsén och Jim Beck. Och Jim Beck, han säger att han hade en kvinna, den här Gustav Falk, och några barn. Men han är, ja, ganska säker på det. Men det finns inte noterat i och med att han var ogift man. Och det berättas om denne Gustav Falk att det var en stor, reslig man. Och man skulle inte säga emot honom. Han hade alltid rätt. Det kommer aldrig på frågan, som han sa, att det är på annat sätt. Men han var väldigt duktig stenhuggare. Och han bodde förresten då hos en stenhuggare i det huset. Stenhuggare Robert Larsson bodde på nedervåningen där, och denne Gustav Falk bodde på övervåningen. Och han har som anställd vid Vägverket tidvis byggt såna här stenbroar över bäckar och sånt där. Och speciellt emot Överrische finns det flera såna här brobyggen som han har gjort, som är väldigt fina. Men speciellt säger Jim Beck att vid Arnes kyrka som ligger nere i Jämtland så har han byggt stenmurar som är som små konstverk. Jag har aldrig varit där och kunnat se och bekräfta det här, men Jim brukar ju veta det mesta. Och det är alltså ett original som vi har haft här i Åsele, stenhuggare Gustav Falk. Och det är många som då känner till honom. Men han, som sagt, var dog redan 1961. Och den karta som vi har här är antagligen gjord utav Gustav Falk. Antagligen, jag kan inte bekräfta det här, men det visar hans system. Han hade något system med färger som visar hur han hade gjort olika fynd av olika slag. Och i den låda som finns här så finns alltså
en hel del utav Gustav Falks föremål utav olika stenar och pilspetsar och som ligger här. En lista som också kan vara gjord utav Gustav Falk, som visar olika forn, olika typer av fornlämningar. Och först då olika lokaler var han har hittat det, och fasta fornlämningar, men sen också lösfynd som han har gjort och som då finns i det här skåpet. Han har gjort olika fynd, och den här högen med sten kallar han för skrapor av kvarts och kvartsit. Och en skrapa, det är alltså som man hade då för att då skrapa ren skinn och sånt där, för att då få dem färdiga för att kunna användas. Och här i den här högen är det då lite mindre och vassare skrapor. Och den här högen med vita ämnen, det kallar han för att det är pilspetsar. Och ja, det är då hans uppfattning om vad han tror att det har varit. Och det är då hans fynd på olika sätt. Sen finns det pilspetsar som är då lite mera troligt. Och det är då inte Falks fynd, utan det är nere i Sörnoret på P.J. Näslunds ägor och gjord av Tord Nordin. Det är då en mera bearbetad historia. Sen finns det lite andra saker som kallas för marlekor. Jag måste själv säga, jag är väldigt osäker på vad det är. Men det är inga fornfynd, utan det är såna här former som naturen skapar i sig själv på något sätt som jag inte kan förklara. Men de ses ofta som fornfynd, och de kallas för marlekor. Och jag får hänvisa till publiken att själva slå upp det här ordet. Och detta är då en liten sammanfattning utav de fornfynd som har gjorts här ifrån förhistorisk tid. Och vi har ju också en annan fornlämning. Det är den här offerhällan som man brukar tala om i Sörnoret. Sörnoreberget. Hur det har varit en offerhälla och hur det har varit en arkeologisk plats på så sätt, det är väl inte säkert. Det går väl vissa skrönor att när man blev gammal förr i tiden så skulle man inte dö sotdöden, utan då släppte man ut de gamla ut för klippan och på så sätt fick de dö på ett värdigt sätt, menar man. Hur detta är, det är, finns inga belägg för, utan det är då skrönor som man har fört vidare på olika sätt. Det finns ju en skylt där uppe på Sörnoreberget som berättar lite grann om det här. Det påstås att det fanns vissa saker där uppe på Sörnoreberget. Men de togs upp och lades upp i kyrktornet, i den kyrkan som brann upp då 1934. Men att då i med branden där så försvann också de här lösfynden. Alltså det finns väldigt mycket som berättar om förhistorisk tid i Åsele. Och
det finns ju också andra saker som man skulle kunna ta upp här, men det kanske berör kusten mera. Men det har ju förändrats, kustlinje och allting har ju förändrats. För 10 000 år sedan, om man hänvisar till hur det var för 10 000 år sedan, så gick ju högsta kustlinjen ända upp vid Bjurholm. Och då kan man ju förstå att föremålens fynd och sånt där beror alltså på vilken tid som man har hittat dem. Ja, det här är då lite grann om Åseles förhistoria. Och som sagt var, vet ni olika föremål som inte redan är upptäckta, så får ni gärna höra av er för att då berika Åseles historia ännu mer. Och jag får tacka publiken och Fredrik Näslund för fotot. Tack för idag.